Jag går för med alla kastnördar. Idag är det en fin dag uppe vid Rådarsjön igen. Jag ska prova lite olika här. Jag har alldeles nyss provat en skadgetlina från Kina. Som är, ja, den är 6,10, 6, ja, den är 20 fot. 6,19 någonting. Och på den hade jag en 15 fot vörsetipp. Och det innebär ju då att jag kommer upp i 6,10, 10,90 någonting i längd på linan. Och spurt jag har här är en Daiwa Osprey. Daiwa Amorphous Whisker. Som är då 11,3. Och då när jag har en 15 fot lina på så ligger jag ganska nära det optimala då. Men den blir lite... Ja, den kastar jättetrevligt. Det gör den. Och nu ser ni, nu står jag väldigt grönt här. Så att den kastar jättetrevligt. Nu har jag satt på samma lina och jag har satt på en 12-fots hardspets. Jag har alltså gått ner 3 fot då, 3 gånger 90 cm. Bara för jag ville träna lite sånt där bonkersberg. Och det är betydligt svårare om linan är längre då, va? Men det här kastar magnifikt, tyckte jag. Och det är som sagt var en 12-fots hardspets som jag använder här. Fungerar jättetrevligt på denna linan. Och så grann till kasta. Riktigt trevligt. Nu ska vi känna lite hur det går med bonkersbergen då. Det kanske hade varit ännu bättre. Jag ska prova sedan om jag sätter på en 10-fotspets. Men vi provar en liten bonkersberg här. Så det är någonting. Och så drar vi iväg den. Ja, betydligt lättare när jag har minskat ner den med 90 cm. Så det här med linlängden kontra spurlängd som jag har hävdat under lång, lång tid. Och det roliga var jag fick tips utav min kastbroder, fiskebroder Bert Arne. Då säger han så här, har du sett på YouTube Peter Charles började med en serie som heter Hooker for Life, heter den då. Och jag var inne och tittade på den och första introduktionen, har gjort 2 filmer nu. Mycket, mycket trevlig film. Överskådligt, jättebra. Och så skrev jag ju till, på YouTube, jag gjorde en kommentar. Och då frågade jag han, Peter Charles, där om han skulle, han sökte alltså lite grejer på om man skulle kunna filma då. Och så hade han, talade han om här på denna filmen. Han hade 14 stycken batcher som han sa då. Som han ska göra en film på då. Så frågade jag honom där om han längre fram kunde titta på det här med linlängd kontra spurlängd. Och jag fick ett svar ganska snabbt av honom. Det var lite trevligt, tyckte jag. Han svarade att det hade han inte tänkt funderat på. Men han skulle lägga den som film nummer 15. Då skulle han prata om det här som jag har hävdat under lång, lång tid. Att linlängden tycker jag är viktigare än vad vikten är på linan.
och Linda kontra Spurläng då, va? Så att det var lite skoj då. Han har i alla fall, ja, titta, han har 15 500 följare på YouTube där i USA. Ja, det är inte bara USA, men det var lite skoj faktiskt att man kunde ge lite tips då, vad man, han sökte ju lite då vad han skulle filma då. Så om ni går in och tittar på Hockey for Life, Peter Charles. Jag tycker att han har gjort mycket, mycket på YouTube. Men just nu så har han väl börjat då med en serie då om flugkast. Och det var en introduktion, och sen var det en som visade vikter och viktfördelning. Vad som händer när man kastar med D-bågen och alltihopa. Det är mycket, för mig mycket, mycket trevlig film. Och det är väl lite kul att kunna ge lite input från mig då liksom, och som man inte hade funderat så mycket på då tydligen. Men som sagt var, det här tycker jag känns jättetrevligt. Och det är en hardyspets här som har flyt hover. Den är dubbel densitet då, va? Men det spelar ju mindre roll. Fångar vi upp bågen, vrider den runt lugnt och fint som ett vanligt spejkast, och så går det iväg. Så att det här spöet, det känner jag, det jag kör jag lite. Det här spöet vill ha tycker jag. Men allting sånt här är ju personligt. Den vill ha, jag tycker att jag kastar lite lättare, men det är ju för att jag har ont i mina händer. Att den vill ha lite lättare, och då är jag inne på vikten igen, men det kanske är marginellt. Jag tycker den kastar lättare med en 300 grejen, men det är klart egentligen så säger det inte så jävla mycket, för det skiljer så lite. Det kanske är psykologiskt att jag tycker att det kastar lättare för mig då, va. För att det som står på spöet, det är ju lite, vad ska jag säga, inte missvisande, men där står faktiskt 5-8 står det på detta spöet. Och det är ju ett jättestort spann då, så det ska väl klara det mesta då. Och en femma då skulle jag kunna tänka mig att det handlar om att vi gör överhandskast med en kanske en DT-lina eller en VF. Jag kan ju prova ett överhandskast här. Och det går klockrent. Känns lite tyngre bara med en femma, sexa om jag skulle stå och överhandskasta då, va. Men som ni ser så gör jag inte överhandskast lite så, utan det är bara ett lyft och så väntar jag på den och så drar jag till. Pang, så är det bara det. Så att det är lite skillnad att stå med en sån här tunn skjutlina. Jag behöver inte stå och vifta fram och tillbaka, för att jag vet att har jag den utanför spurtoppen så vet jag vad det väger. Och så drar jag till den bara. Så det fungerar jättetrevligt. Nu ska jag gå in och så ska jag ta, jag tror jag kör samma spö, fast den är lite lättare kinalinan där. Och kinalinan är, jag har 8 vörsetippar hemma, de ligger fortfarande hemma i skåpet. De kastar bra, det är inget snack om detta. Men jag vet inte varför jag har hamnat för det här med
de här linnena från Kina. De är otroligt fina tycker jag. Och gör precis det som Versitippen gör. För, vad ska jag säga, en femtedel av priset. Och det tackar man ju, tar det emot. Och sen det här med att det skulle stå skadget på, ja. Han säger ju det, Peter Charles också, det när vi lyssnar på honom där, att det skadget borta i Nordamerika och Alaska, och det är annat än vad vi gör, tycker jag. Jag kör i alla fall samma lina här om jag fiskar torrfluga eller om jag fiskar lax. Det är alltså samma skaggetlina, om man säger så. Det fungerar alldeles ypperligt. Och det är inte ofta jag sätter på de här tunga spetsarna och stora flugor som de gör bort i British Columbia då. Men det är ju deras sätt, och då är det lite annorlunda kastteknik också då. Han visar bland annat hur de låter lina ligga kvar på vattnet och alltihopa det här. Och det är klart, det kan vi göra med, men vi har inte dem. Jag använder ju inte de här tunga grejerna. Och då gör han bara ett par epoxy här, och så laddar man om grejerna och så ligger det kvar i vattnet. Och det fungerar ju det också. Även med nu har jag ingen fluga alls. Jag har bara en liten saxpinne i änden här. Och det fungerar det också. Och de här så kallade skadgetkasterna, snabbt i, ja, det går alldeles ypperligt. Och det är bland det lättaste man klockrent går i. Det är snabbt i de här kasterna som sker lite som framför det. Det är nog det lättaste man kan lära sig. För du ser inte alltihopa då. Om ett par epok lyfter jag bara upp. Lägger ner linan snyggt och prydligt på vattnet igen, och så drar jag till. Och så elegant det lägger sig där borta. Lägger sig så fint där borta. Då är det så igen då, att den som säger att det plaskar, han kan ju vara med här och titta då. De har nog inte riktigt pejl på vad som händer och sker. Och de här kasterna är jättetrevliga. Och det är lite roligt, för jag har börjat få till kasterna på min backhandsida med vänster hand. Det fungerar jävligt trevligt tycker jag. Fantastiskt bra det går. Eftersom jag har ont i min högra hand, så vill jag inte belasta den så mycket. Och vad gör man då när man tycker det är roligt att träna och kasta? Ja, och får väl försöka titta. Går det att träna upp och kasta backhand med vänster? Och det, i början var det lite tafatt, men nu får jag bra tryck i grejerna. Så det. Sen var det någon som frågade någon gång om hur det går att kasta enhands med vänster hand. Men ja, nu är det här en 11 fotare, så det här är alldeles för tungt för mig. Så att, men jag har provat ett par gånger med det lätta spöet, men det fungerar sådär. Och det går säkert att träna till med. Sen träna lite trollkast ibland så. Lite olika, det var inte bra. Och då ser man vad det som inte var bra det är då. Vi provar igen ett trollkast. Låter linan löpa in och så trycker vi till. Nu var det inte fullt så bra som jag vill. Och då är det något jag gör. Något galet som jag gör här, men nu känns det lite i handen ska jag säga er. Vi provar en sista gång med trollkast. Nej, jag får inte tafsen till att rulla ut så som jag vill.
Och det är det kanske så att jag börjar kännas i min hand igen här då. Vi ska prova ett... Jag tar ett bonkesberg på vänster hand då. Lägger upp linan där. Drar ut den. Så, det såg inte så jävla tokigt ut. Då ska vi prova att göra ett bonkesberg på backhandsidan med vänster hand. Lite trevligt, får vi prova det. Där får jag den. Slår runt den, väntar på den. Nej, nej. Det var ingen höjdare. Det var ingen höjdare. Vi provar en gång till med vänster hand på. Som vanligt vänstern. Där är den nu. Lägger runt den. Väntar på den. Och så drar vi till den. Ja, så där. Jag är inte nöjd, det är jag inte. Jag provar en till på backhandsidan. Det här spuret är kanske inte riktigt optimalt för det här med bonkesberg. Jag vet inte det. Om det är lite mjukt kanske. Men det är ett jävla trevligt spur. Där fick jag till den. Där satt den bra. Jag håller det gott folk. Jag tackar er för detta så länge. Nu ska jag gå in och byta spur här.